show. Hej. Det var lite roligt tycker jag med, när jag satte på mig kläder så att få höra liksom reaktioner som yeah! Lite som att det var någon typ av striptease eller någonting fast omvänt. Yeah! Jag vill börja med att be om ursäkt för allt. Jag skulle ha kommit in, alltså lite, alltså jag hade tänkt så fint. Jag hade tänkt att det skulle komma in som så här en lång rad med blomblad. Sådana slutna blomblad, som tulpaner på en lång rad. Och så skulle de komma ut så här. Och så skulle de ha öppnat sig till någon så här sfärisk, jättefin musik. Och så här skulle de öppna sig så här. Och så skulle det vara typ värsta stjärnan där inne, typ Bianca Ingrosso. Så kommit ut ur det blombladet och bara, nej, det här är inte Henrik. Och sen bara ut så här. Och sen nästa, så här, så kommer in ett nytt blomblad. Och då är det typ så här Henrik Fexeus, liksom. Och då hade alla trott att, ja men det är ju Henrik. Och så hade han gått ut och sagt, nej det är inte jag. Så hade han gått ut så här. Och sen hade det varit någon annan så här. Men så blev det inte så. Och istället så skulle jag då komma in i så här, som Tom Cruise i Mission Impossible. I så här trådar nerhängande över scenen. Och så skulle jag ta ett ägg som stod på den här stolen i min mun så här, och bita sönder det. Och ur det skulle jag ha kommit. Men då var det inte så. Men hej i alla fall, vad roligt att ni är här. Det här är min dagbok från när jag var 17 år. Nej, fan, vänta. Den 6 maj 1993. Nick Borgen, We are all the winners på radio. Idag var en hemsk dag. Vaknade, kände mig ledsen. Jag vet inte varför, men det känns som om det är något fruktansvärt fel på mig. Jag hatar skolan och jag hatar mitt liv. Jag är det fulaste som finns. Inte bara på utsidan. Och jag är inte bra på någonting heller. Ibland önskar jag bara att jag kunde försvinna. Det enda som gör att mitt liv känns värt att leva är om jag får vara en skådespelare. Jag vill en dag stå på en scen och framföra något som jag har skrivit själv. Och som är både roligt och djupt på samma gång. Något jättebra. Som är bättre än något som någon annan någonsin sett. Jag vill stå på en scen och lysa som Gud. Göra skillnad. Jag vill att mina ord ska få folk att tänka. Obs, om jag inte lyckas med detta är jag en loser. Så det är därför ni är här ikväll, därför att det här är min dröm. Det här kommer alltså att bli det bästa
som någon människa någonsin sett. Ända sedan vi var apor liksom. Så tack för den. Jag tänkte att jag skulle börja med att vara lite rolig, så har vi det ur världen. Min mormor hade blivit väldigt glad om jag hade varit rolig. Hon lever ju inte tyvärr, men de som känner mig vet ju att jag pratar ganska ofta om henne. Märta hette hon. Hon gillade när jag var rolig. Hon tyckte om när jag bjöd till, som hon kallade det för. Tågfrans, brukar hon alltid säga till mig. När jag bjöd till, när jag spelade fiol på släktmiddagar eller drog någon ordvits eller så. Tågfrans. Mitt problem är ju att jag får ju ofta höra att jag är rolig, liksom. Åh, du är så rolig, du är så rolig. Men varje gång som jag försöker vara rolig, då dör det. Då misslyckas jag. Därför att hemligheten är att jag är inte rolig egentligen. Alltså jag har inte vad man kallar för funny bones. Alltså jag är ensamhet och dysterhet och navelskåderi. Det är jag. Mormor. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle börja med att försöka vara lite rolig då, så att ni ska gilla mig. Och ja. Kanske att jag skulle, alltså så här, en annan komiker hade ju dragit ett skämt här eller någonting. Jag skulle kunna dra en rolig historia. Jag skulle kunna, bara som ett exempel, bara för så kan ni få se vad för slags humor ni har gett er in på här, så att säga, i 90 minuter framåt. Alltså jag kan dra något skämt. Jag har ju ett skämt. Eller det är inte jag, det är inte mitt skämt. Det är det här med de här tomaterna. Det är roligt att ni redan skrattar, för att alltså så här, om jag ska dra historien i lite korthet, så är det 2 tomater som är ute och går och så blir den ena överkörd av en bil och så, eller det kan vara vilket fordon som helst, det behöver inte vara en bil. Vad fan håller jag på med det där för att bestämma redan vad det här är för en historia? En bil, motorcykel, det kan vara vad som helst. Det kan ha varit någon snubbe på hoppstyltor som drog över och dödade den ena tomaten, den dog. Och då sa den andra tomaten, kom ketchup så går vi. Ni känner till den historien och så. Den är en klassiker. Lenny Norman har dragit den jättemånga gånger. Och alltså det som inte så många känner till med de här tomaterna var ju att de var ihop liksom. Och de hade ett förhållande, det hade varit av och på liksom, men nu hade det varit dem ett tag. Och de hade sagt så här: är det vi? Agneta. Den ena tomaten hette så, Agneta. Är det vi, Agneta? Ja, det är vi. Och så stod då Kurtnad, som han hette den andra. Och så stod han framför spegeln och typ justerade sin halsduk innan de skulle ut och gå. Och då såg han i spegelbilden hur Agneta bakom honom liksom så här. Och han förstod den djupa avskyn i sin tjejs ögon liksom. Så han vände sig om. Vad var det där? Så här, vadå? Det var ingenting. Jag har inte någonting. Så här, jag såg hur du tittade på mig med den här avskyn i dina ögon. Ja, det är så faktiskt att jag avskyr dig. Och så, där möter vi tomaterna liksom. Där är de ute och går. Och så blir Kurtnad överkörd. Och Agneta då, psykopaten. Kom nu ketchup så här. Det är så jävla mörkt. Och här har vi skrattat åt det här i årtionden, decennier. Vi garvar att det är... Ni ser, jag kan ju inte det här. Jag är ju inte rolig egentligen. Men jag försöker. Jag känner mig lite som en nyskild på ett speeddating-event. Jag har hela mitt liv gått omkring och känt mig fel. Som att jag är defekt. Att det är någonting fundamentalt som saknas i mig. Att jag avviker. Kanske är det så för många. Det är kanske flera här inne som känner att man inte riktigt passar in någonstans. Liksom. Som att man vandrar genom hela livet som en nyskild på ett speeddating-event. Och det är så mycket som står på spel just nu. Det är bara en föreställning också. Och rätt för det så ringer den lilla klockan och då ska ni vidare till nästa show. Liksom, någon annanstans.
Och jag är ju inte redo för ett nytt förhållande heller, för att jag är ju ensamhet och navelskåderi. Och det var ett ganska bra förhållande ända tills jag såg den titta på mig i spegeln med den där äcklade minen. Och det tog slut liksom. Tåg-Frans. Mormor, jag kan inte sluta prata om henne, men hon var revyartist i sin ungdom. Alltså inte som jobb. För det kunde man inte ha som jobb när man bodde i Falun på 50-talet. Men så hon var cigarettflicka. 9% här inne vet vad det är för ett jobb. Det låter sunkigt idag, cigarettflicka. Cigarettflicka. Ja, jag heter Lena, cigarettflicka. Men det var ett hett yrke då, på den tiden. Och sen så spelade hon revy då i Falurevyn en gång om året eller 2 gånger om året. Och kallades för Ärtiga Märta. Av lokalpressen som bara älskade henne. Tåg-Frans. Ja, men det här går inte att bara tokfransa sig bort från mormor. Det här är min livsdröm. Det här är min barndomsdröm. Det kan vi inte bara så här gå omkring och tokfransa oss igenom hela föreställningen. Det är 90 minuter jag ska fylla här. Tåg-Frans. Vet du vad barndomsdröm? Vet du vad jag drömde om när jag var liten? Ja? Jag drömde att det skulle komma en cirkus till byn här. Och så skulle cirkusdirektören komma ut och i stora stövlar och så skulle han säga det. Du är vårt riktiga barn. Och så skulle jag få följa med då cirkusen och bli lindansare på istället för att gå här hemma i strumplästen. Men tror du det hände? Nej, det gjorde det inte. Och det närmsta jag kom en cirkus, det var när jag träffade din morfar och han var otrogen på svensexan. Mormor. Ja, men jag säger bara som det är. Drömmer det gör man på nätterna det. Hör du Henrik, gör något lite roligt nu. Så publiken får skratta här. Var lite som Lenny Norman. Eller Babben Larsson eller Per Andersson. Ja, men jag är ju inte någon av dem. Jag är inte Babben Larsson, jag är inte Per Andersson, jag är inte Lenny Norman. Nej, där framgår det. Med all önskvärd tydlighet. Den här pressen att jag hela tiden, att det måste bli perfekt det här. Att jag måste lyckas till 100%. Jag har hållit på och puffat för det här ett halvår också. Hög press! Jag tror, och så har jag dessutom aldrig förmodligen lyckats med någonting till 100%. Alltså på riktigt, det är inte koketteri eller så. Jag tror bara på riktigt att jag har aldrig lyckats med någonting till 100%. 50%, absolut. Ganska ofta faktiskt. 70%, ja. 80-90%, typ en gång. De flesta gångerna när jag har försökt mig på saker så har det resulterat i fullständiga haverier. En gång så skrev jag en pjäs som hette Fadern, Sonen och den helige mannen. Den handlade om mansnormer. Och det var mitt försök att liksom göra upp med min egen relation till dem och så. Och jag grät när jag skrev den, för den var så bra! Tyckte jag. Och så skickade jag den texten till en dramaturg på Riksteatern. För jag tänkte att låt den bästa läsa, tänkte jag. Och så fick jag ett svar med vändande e-post. Som bara var en enda rad skriven i versaler. Jag förstår inte vad det är du vill säga! Vad är det du vill säga? Ibland känns det lite grann som att den raden kan bli meningen som sammanfattar hela min karriär. Jag förstår inte vad det är du vill säga! Vad är det du vill säga? Och det vet väl inte jag? Det har jag aldrig vetat. Jag är bara rädd för allting hela tiden. Ja. Nu till exempel, jag är ganska skraj. Jag har gått omkring här utanför och varit det. Och Max som sköter ljud och ljus, vi tittar på varandra här utanför. Och så sa han, när vi nickar åt varandra så här. Det är ungefär som att så här, nu ska jag in och avrättas. Alltså det är den... Visst är det är lite konstigt. Jag har stått på scenen ganska många år nu. Det är ändå liksom mitt jobb och sådär. Det är konstigt ändå att man väljer att göra någonting som man är rädd för. Och jag har hela mitt liv känt mig dragen hit också. Jag har alltid tänkt att det här kommer lösa alla mina problem. Jag minns när jag var liten och jag stod i trädgården hemma och drömde om
teater och bara jag kommer in på scenskolan. Bara jag kommer in på scenskolan, då blir allting bra. Då kommer allting att lösa sig. Då kommer jag sluta vara rädd för en massa saker. Jag kommer få svar. Jag kommer att veta vad det är jag vill säga. Sådär. Och jag såg en show med Galenskaparna och After Shave. Jag tänkte att det där är jag. Eller nej, jag tänkte det där kan bli jag. Bara jag kommer in på scenskolan! Så jag sökte scenskolan och då jag kom inte in då. Då sökte jag igen, så kom jag inte in. Så sökte jag igen, så kom jag inte in. Och så sökte jag igen. Och då frågade juryn mig så här: varför har du valt att skriva dina egna provtexter? Varför spelar du inte det som vi skickar ut? Och då sa jag, Jo, men det har en enkel förklaring och det beror på att jag inte kan spela andras texter. och då släppte de in mig. Då tog de in mig, han som inte kunde spela andras texter. Jävla idioter. Men jag var så glad, för nu skulle jag få bli skådespelare. Och hösten 1995 så började jag då Statens scenskola vid Göteborgs universitet. Frum, frum, frum. Och så kom jag in. Jag är här nu. Kom och ta med mig, alla regissörerna. Gör med mig vad ni vill. Fyll det här tomma kärlet. Men då visade det sig att det inte var helt korrekt beteende att gilla Galenskaparna och After Shave. När man jobbade med teater på 90-talet. Alltså det var vad man skulle kunna kalla för lite ogängse. På 90-talet, då var teater, man skulle spela teater som att man hade ett, citat, stålrör uppkört i arslet. För att citera en berömd regissör. Torsten Flink. Det är sant, han sa det till en skådespelare. Att hon skulle spela teater som att hon hade ett stålrör uppkört i arslet. Det var väldigt fin teater då. Liksom. Romeo. Alltså det... Teater på 90-talet, det var liksom blod och svett och testosteron. Det var rostiga kedjor, det var prodigy, det var motorsågar och heroin och sånt. Och då är det ju såklart lite ogängse att ha en kille med för högt uppdragna byxor som driver en mack ihop med sin bror som sin främsta kulturella förebild i livet. Nu börjar knaka. Teater handlar om demoner, sa de. Demoner. Man ska visa upp sina demoner på scenerna så att det man spelar blir sant. Alltså, de var väldigt duktiga på det där med demonerna i min klass på scenskolan. Vad de visade upp dem. Det var liksom en vanlig enkel scen som bara gå in och ta en ostmacka och säga hej mamma och gå ut igen. Liksom. Det var så demonridigt. Det var liksom... Och så står det Mamma! Och precis såna här applåder fick de ju. Jag passade inte in där. Jag fick inte till det. Alltså mitt problem var ju inte att jag saknade demoner, för det gjorde jag verkligen inte. Utan mitt problem var att mina demoner, de lämpade sig inte för sådana sammanhang. Alltså mina demoner, de var inte så här sexiga rockstjärnedemoner som hade varit med om trauman i sina liv. Utan mina demoner hade byxorna för högt uppdragna och sjöng "Det ska vara gött att leva" och typ körde små rim och ramsor och limrikar och åt glass och pizza när de var ledsna och sådär liksom. Och då kan man ju ställa en sån bredvid Ola Rapace till exempel. Och då kan man räkna ut själv vem som kommer få jobb sen. Så jag passade ju inte in då på scenskolan och det var synd för jag började ju då hata scenskolan ganska snabbt efter att jag hade kommit in
Och det var ju synd, för att jag hade ju sett fram emot det så mycket. Och det var ju också min enda väg in i skådespeleriet som jag såg det då. Och det gjorde jag mig lite ledsen. Och sen började jag också supa på scenskolan. Och det var ju också synd, för att det visade sig sen vara ett problem då för mig. Men det visste jag inte då. Så det var ju som... Men... Jag minns att det var min rörelselärare som... Jag var nykterist nämligen, ända tills jag kom in på scenskolan. Så ett år in på scenskolan så kom min rörelselärare till mig, som också var min klassföreståndare. Och så sa hon: kom in i rörelsesalen, Henrik! Och så stod hon och så här stretchade sitt ben i 180 grader. Alltså, jag kan inte göra det, med, så ni får... Det här får vara benen. Henrik, kom in i klassrummet. Henrik, det har kommit till min kännedom som din klassföreståndare att du ställer dig utanför gruppgemenskapen. För du är inte med och super och slåss och hånglar som de andra på alla festerna. Så ställ dig innanför nu, gå in i gruppen, ta ditt gruppansvar. Så jag gjorde det. Jag började med en medicinmugg vin varje fest. Och det var fest hela tiden, så det var ju liksom ett konstant flöde. Marinerat i medicinmuggar med vin. Det var dumt på sikt och sådär då. Men! Jag höll på att glömma, för det är ju så himla kul. Alltså sommaren 1997, då var jag ju då ledig. Då hade jag sommarlov från stålrör i branschen. Och då sökte jag ett jobb. Då sökte jag ett sommarjobb som var ett tv-program som hette Salve. Som spelades in. Som var ett så här sommarlovsmorgonsprogram. Och när jag sökte det jobbet så fick jag det. Fast jag saknade stålrör i arslet och inte hade presentabla demoner. Och när jag åkte med tåget från Göteborg till Kalmar sommaren 1997 så hade jag öppnat en dörr som, utan att jag visste om det då, ledde mig in i barn-tvns förtrollade värld. Jag hade andra byxor, men det var såna medeltida hosor. Så att jag hade visat hela allt här om jag hade fått dra på mig den och sånt. Så fanns det en rem också, lite sex. Det här var ju då för er som är över 96 år gamla. Så var det här då alltså min kostym i sommarlovsmorgonsprogrammet Salve. Som då handlade om en kille som heter Nils som av någon outgrundlig jävla anledning tryckte fel på sin mobiltelefon och teleporterades tillbaka i tiden till år 1397 och bodde där en sommar, ringde sin mamma varje dag och fick inte pesten en enda gång. Och när jag gjorde det här programmet då, som var jätteroligt hela tiden, och då kom det en chef från barn och ungdom i Stockholm på SVT. Hon rörde sig så, och hon var helt själv också. Hon gick som i utkanten av Kalmar först. Man såg henne på håll. Dig gillar vi, sa hon till mig. Jag var fortfarande bara hon titulerar sig själv lite som vi. Dig gillar vi. Ring oss. Återigen, bara hon. Ring oss när du går ut scenskolan eller vad det är för någonting. Och sen försvann hon i en liten rök. Och det här tog jag väldigt starkt intryck av, för jag var ju urless på stålrör i arslet. Så när jag gick ut scenskolan sen så ringde jag henne. Och då sa hon: vem är du? Hur har du fått det här numret? Först. Men sen...
Men sen så fick jag faktiskt jobb på Bolibompa som programledare och där fick jag då visa upp teckningar och presentera film. Och när jag väl hade börjat med det, då öppnades liksom en dörr efter en annan och jag fick börja hålla på med barn-tv då. Det var så det började. Då fick jag göra Pomos piano. Då fick jag göra Supersnälla Silversara och Stål-Henrik. Stål-Henrik är några som minns. Det känns lite... det är svårt att spela Stål-Henrik med ett stålrör i arslet. Men samtidigt är han nog det mest maskulina jag någonsin har tagit med. Det är svårt, en svår balans. Jävla skit, Supersnälla Silversara. Är det någon som får ångest nu? Kuken! Kuken, jävla Supersnälla Silversara. Vad hände egentligen igår, Supersnälla Silversara? Jag minns inte. Jag åt glas, det minns jag. Jag åt glas. Jag slogs med Peter Wahlbeck. Han bet mig, den jäveln. Torsten Flink gick emellan. Förlåt. Det är alltid några som blir ledsna när jag gör sådär. Jag glömmer ju bort att det här är barndom för människor. Jag var ju vuxen när jag gjorde det här så jag kan ju liksom skoja om det. Men jag gjorde en gång en sketch som jag la ut på Instagram där jag hade de här kläderna när Nils i Salve åker tillbaka till år 1397 och då har alla dött av pest. Då kom det brev! Vad är det du vill säga? Jag förstår inte vad du vill säga! Jag tyckte verkligen att det var jättekul att göra barn-tv. Det var verkligen jättekul. Vadå för ifrågasätter ni det? Jag tyckte det var jättekul. Jag tyckte det. Men i början så var det lite dubbelt för mig. Ni måste komma ihåg att jag kom ju från en värld där riktig teater, det var ju motorsågar och heroin och så. Så jag tyckte ganska länge att det som jag höll på med inte kanske var lika fint som det som mina kollegor då på till exempel Dramaten höll på med. Så håller inte Micke Persbrandt på. Bolli. Salve Katarina! Har ni sett vilka fina teckningar som jag har fått in allihopa? Är det ett barn eller ett bröd? Förlåt. Men jag kunde ju komma... Jag måste ta med den här struthettan för att nu ska jag gestalta liksom en skådespelarkollega, då kan jag inte ha struthetta, det funkar inte. Alltså det här kan vara lite så här Torsten Flink eller som Börje Ahlstedt när han spelade Kung Lear på Dramaten så hade han liksom sin kungamantel på sig hela tiden även i matsalen så här. Och folk sa stör inte Börje. Nej, det tänker jag inte göra. Det där stod inte i manus, så det kommer jag få fan för sig. Ja, i alla fall, jag kunde möta en skådespelarkollega då. Som, när jag gick hem från mitt barn-tv-jobb så mötte jag en skådespelarkollega. Henrik, nej det är stålröret i arslet. Henrik, hej vännen, hej gubben. Så det är någonting med den här mjuka maskuliniteten som jag tycker är så jävla obehaglig. Alltså då föredrar jag nästan den här, mina mor- och farföräldrars generation män som kramar en som att man var sprängmedel. Liksom. Så bara, ja, hej, hopp. Det
finns något lite sorgligt i det här fejkade mjukheten som jag lärde mig på scenskolan. Hej gubben, hej. Kom, krama mig med hela kroppen, hej. Visst är det härligt att vi vågar? Visst är det härligt? Våra snoppar rör vi varandra, visst är det härligt? Fast genom kläderna. Viktig distinktionsskillnad. Henrik, vännen, var är du nu någonstans? Vi skådespelare, när vi möter varandra, då frågar vi alltid varandra det. Var är du nu? Och med det menar vi då, vid vilken teater är du för tillfället engagerad? Alltså, hur ska jag rangordna dig? Ungefär så. Henrik, vännen, var är du nu? Jag är på Galeasen. Vi spelar Köttpung av Gyttar Gnas Klamplakt. Underbar text. Ja, men den nyper tag i liksom, det är underbelly, det är amerikansk underklass, det är liksom... Du då, vad gör du? Är du kvar på det här Bulli-rumba eller Bulli-mumme? Ja. Gulligt, Henrik, gulligt. Vet du vad, jag tror att jag måste gå därför att jag känner att det här, det ger inte mig. Ciao, gubben. Och jag står kvar där och jag vill liksom skrika att jag är också sådär cool. Åh gud, jag vill också spela en pjäs med ett konstruerat och svåruttalat namn. Jag vill också jobba i 2 månader med att stirra på mina kollegor koökt i mörkret. Och tala konstigt och onaturligt. Och tillsammans med någon regissörstjärna från Häckelbrücken Ossenpfeffer. Som ömsom raggar på halva ensemblen, ömsom hotar att slå andra halvan av ensemblen på käften för att de inte förstår honom! Det vill jag också vara. Så det var dubbelt för mig i början, det med barn-tv. Men jag passade ju inte in i den där riktiga teatervärlden. Det var ju så. Så jag var nöjd och glad och kände att jag faktiskt passade in i barn-tv i åtminstone ett par år. Tills jag insåg att jag faktiskt inte passade in i barn-tv heller. Ja, men vad ledsna ni blev nu då? Ja, men så här. Jag märkte på mig själv att jag började bli lite så här provocerande, konfliktsökande när man jobbade fram manus och sånt. Varför kan de inte gräva ner dem levande? Nej, men nu tycker jag så här. Supersnälla Silversson och Stålhanek blir utlåsta på en balkong av skuggan. Nej! De sänks ner till havets botten i en transparent glaskista. Och de kvävs. Ja, de kvävs. De dör. Alltså ett av problemen med Supersnälla Silversson och Stålhanek, jag ska inte hålla mig kvar vid detta, men ett av problemen tycker jag, som historiemässigt var ju, jag vet inte om ni känner till historien, men det var ju 2 superhjältar som räddade barn i nöd. Varje gång en tuta gök så flög de ner på jorden och räddade barn. Och det är fint och så, men varför kunde de inte rädda barn som var i nöd på riktigt liksom? Det har något faktiskt. Men de räddar ju bara barn som hade tappat bort sina sköldpaddor och sånt. Och som bodde på Östermalm allihopa också. Vet ni varför man gör så? Det är för att det ligger så nära tv-huset. Alltså. Så man åker dit och filmar och sen kan man spara pengarna till en enda multietnisk dag när man åker till Farsta. Och då bränner man allt! Men så alla skogar ni ser, det är Liljanskogen. Alla gator är Grev Turegatan och sådana saker. Varför kunde inte Supersnälla Silversson Stålhanek rycka ut och rädda barn som var i nöd på riktigt? Varför kunde inte Stålhanek ha tagit någon jävla barnmisshandlande rassepappa i beslag istället för att gå hem till någon på Östermalm och säga ja men här är ju din sköldpadda. Jävla skitkultur! Nej, förlåt mig. Nu gjorde jag det igen. Men det blev i alla fall tydligt för mig att jag inte passade in i barn-tv.
jag överdriver lite nu, men jag började längta efter någonting annat. Inte stålrör i arslet, men inte heller kanske den här typen av enkla och linjära berättelser med en liten gullig knorr liksom. Utan jag ville ha någonting annat. Men vad då? Det tydliga var att jag passade inte in någonstans. Det är ju hela grejen. Och med det kan jag summera hela den här föreställningen. Nej, förlåt! Nu står jag här och sabbar i er roliga, gulliga show här. Ni har ätit middag och druckit öl och haft det så jävla mysigt. Nu ska vi tillbaka till roliga showen. Det är synd att jag inte är full. Då hade det kunnat hända roliga grejer här. Då hade jag bjudit till. Då hade jag inte stått så här och varit så här elitistisk och bara... Är det någon här inne som har problem med alkohol? Bara jag alltså. Jag började då som sagt med den här medicinmuggen på scenskolan och sen så fanns det liksom inget stopp riktigt. Jag har aldrig förstått mig på människor som har till exempel en påse Polly framför sig. Jag gillar Polly, det är chokladgodis då för er som är födda på en annan planet. De här personerna jag tänker på, de kanske håller i påsen så här. Nej men gud, jag är sugen på de här. Jag tror jag ska äta lite av de här pollysarna. Så öppnar de polypåsen och så äter de en tredjedel av påsen bara. Och sen är de nöjda. Och det har jag, så gör ju inte jag då. Utan när jag äter poly, då äter jag upp alla polysarna. När jag dricker öl, då dricker jag öl tills det inte finns någon öl kvar. Eller tills min kropp säger, nu kan du inte dricka mer öl. Så. Det kryper i mig när jag hör någon säga så här. Min mamma till exempel, när hon säger, ja, jag dricker 1 glas vin till middagen. Jag dricker en snowball till middagen varje kväll. Och sen vill jag inte ha mig, sen är jag nöjd. Och innan ni nu rusar iväg och klättrar upp för olika kyrktorn och skriker ut över nejden att Henrik Ståhl ställer folkgrupper mot varandra. I en tid när vi behöver förbrödras utsträckta händer så ställer han olika sorters personlighetstyper och vill att de ska kriga mot varandra. Han vill ha fight. Så vill jag bara säga att jag vet att alla är olika och att även den som bara dricker 1 glas vin till middagen varje kväll bär på sitt eget mörker. Ja, jag brukar dricka 1 glas vin till middagen varje kväll. Och sen är jag nöjd, sen vill jag inte ha mer. Och sen går jag ner i min hemliga källare och klipper tånaglarna av brevbäraren som jag låst in där. 1987. Och så lägger jag dem i ett parfymerat kuvert som alltid och skickar till hans nu vuxna barn. De bor tvärs över gatan, så tittar jag på dem. Hon har gjort det igen, hon gråter och de gråter. Men jag vill att ni ska veta, ni som sitter här inne och till äventyrs då tillhör den här lilla gruppen människor som faktiskt nöjer er med den där tredjedelen polypåse eller som kan gå och smutta på en öl under en hel kväll, att det är faktiskt ni som är de konstiga. Därför att de flesta medlemmarna i släktet Homo sapiens, vi har som liksom en liten egenhet att när vi upplever någonting som gör oss tillfredsställda och varma och mjuka och toppen, då vill vi fortsätta göra det tills möjligheten att göra det har uttömts. Och det här, det går ju an med Polly. Go for it! Men det blir suddigt med öl, alltså. Det blir svårt. Och så är det för mig att jag har ingen botten då. Slutar inte. Och då bestämde jag mig för att jag skulle sluta dricka alkohol. Och det kan man ju göra i sitt liv. Aldrig mer och allt det där och så. Men det finns förbluffande mycket diskussionsmån och tolkningsmån kring det här med alkohol. Nej, men du kan väl
tänka på det här sättet istället när du dricker dig dyngrak. Om du provar på det sättet istället. Så jag bestämde mig för att jag skulle förhålla mig till alkohol ungefär som en nötallergiker förhåller sig till nötter. Alltså med en nötallergiker, då kan man inte hålla på och säga så här: ja, men om du tar och varierar ditt nötintag lite grann. Olika nötsorter och... Du kanske inte äter lika mycket nötter om det är valnötter till exempel. Eller varför tar du inte ikväll och testar varannan banan? Alltså varför... Eller varför tar du inte och sätter dig ner och försöker komma till rätta med vad det är underliggande faktorer som gör att du så gärna vill möla i dig en massa nötter och vad som händer med dig när du äter dem. För en nötallergiker, det funkar inte så att om en nötallergiker, då, om jag äter nötter, då dör jag. Det är bara så. Det är bara så det är. Det har ingenting med rättvisa att göra. Det finns inget utrymme för en massa tolkning kring det. Utan äter jag nötter så dör jag. Och det är klart att då kan man bli ledsen över det förstås. För det är ju så himla gott med nötter. Och speciellt att äta i grupp liksom. Om man är några stycken som sitter på någon utegård och bara... Innergård. Ja, men där jag kommer från i Dalarna, där är gårdarna på utsidan. Då kan ni räkna ut resten själv. Det är så mysigt när man träffar en kompis och tar en afternöt. Vilken chef, va? Vilket jävla praktarsle. Eller åka på grabbresa till Mykonos och bara dansa på högtalaren och bara möla i sig ner nötter vad det gick upp för tro var möjligt. Och ramla ner från högtalaren på ett drinkbord och det kommer fram en vakt och man tror nu blir jag utslängd, men han bara let's party! Och man är bara yeah, nötter. Och man kysser någon man inte känner, det spelar ingen roll för ingen tänker på konsekvenserna, för det finns inga, för allting är bara, livet bara sjunger i mig just nu, i ett enda sjungande nu. Endorfinerna rusar och allt är perfekt. Det är ju synd då när man upptäcker att man är allergisk mot det. Men det är som det är. Och det är ingen mänsklig rättighet att äta nötter. Eller dricka alkohol. Och det var nog det smärtsammaste tycker jag för mig när jag själv insåg att jag är en sån som inte klarar det. Jag passar inte in där heller. Det finns människor som lever hela sina liv i så här lyckliga, symbiotiska kärleksförhållanden med den där drogen. Som bara dör i sina sista skälvande andetag som 104-åringar och bara 3 jäger! Men det är som det är. När jag drack så var jag inte rädd. Det var nog den stora anledningen till att jag faktiskt gjorde det och började göra det på scenskolan också. Jag känner mig modig. Den lyxen har jag inte längre då. Jag är rädd ofta, precis som innan. Och därför har jag för er skull sammanställt en lista här med saker som jag är rädd för i alfabetisk ordning. Henrik Ståhls lista över saker han är rädd för i alfabetisk ordning. A. Att inte veta. B. Blixtar. Jag kommer att rappa på det här. Ni behöver inte tänka så här. Alfabet. Jag måste börja så här för att ni ska förstå att det är alfabetet och bokstäverna, initialbokstäverna och så. Sen kommer jag att rappa på. Det kommer bli snabbare. D. Döden. E. Elegans. F. Finanser. Gräl, hajar, insekter, jordbävningar, kräksjuka, ludna ryggar, myggor, nålar, ormar, pålar, råttor, spindlar, trolleritrick. U. Uppträda inför en publik som betalt pengar för att komma och titta på en show man inte förberett. Växellådor, xylofoner, yrsel, zombieapokalypser, åldrande, ändringar, ödeliknande människor i en säng. Eller på andra platser. Överhuvudtaget överliknande människor generellt. Eller jag menar inte nu så här människor med extra fjällig hy och så. Jag menar ödlor i människostorlek.
Alltså, ja, skitsamma. Ödlor i människors storlek. Ja. Av de här så är det nog åldrande och döden och kräksjuka som jag är mest rädd för. Och att inte veta. Fan vad otäckt det är. Det där inte ha någon koll. Är det otäckaste kanske? Att inte veta. Och det är också det som vi har så... Vi tillbringar ju typ 99% av vår vakna och sovande tid med just den sysselsättningen. Att inte veta. Vad är till exempel en floborak? Jag vet inte! Jag visste inte ens att det fanns något som heter så. Men det gör det tydligen nu, för jag sa ju det. Och nu har vi alla här inne en relation till det här ordet och ingen av oss vet vad det betyder. Och sen, förlåt, men nu frångår jag då manus. Det finns inget manus, men jag frångår det i alla fall. Det är ju skitotäckt också, de här som vet allting. Alltså det är nästan ännu otäckare. Var kommer de ifrån? Dessa mystiska, mytiska varelser, sällsynta som orrspel. I valtider kommer de fram. Och bara... Nu får vi fart på skolan. Ja, så det är nu! Oh. Men vad skönt, alltså vad bra! Och du vet hur det ska gå. Men varför har du inte... Så det kanske ändå är det otäckaste ändå, de som tror att de vet allting. Eller kanske vår kollektiva tro att det är någon som vet allting som ska leda oss. Det vore lite kul faktiskt. Nu vet inte jag, det här kanske är en... Jag får fan för också, men kanske det skulle vara kul att se en valaffisch där någon bara... Eller... Alltså jag tycker bara det skulle vara kul bara för att se som något som skiljer av. Jag tycker på riktigt att det är lite konstigt hur alla hela tiden väljer den. Alltså det är som att det här signalerar ju, ja, kom inte nära här! Och så bredbent på något vis. Alltså jag vet inte, det är som åtminstone en kunde prova att bara... Ja. Det är otäckt i alla fall. Men en sak som jag verkligen vet, som skrämmer skiten ur mig på riktigt, eller åtminstone har gjort tidigare, är ju kräksjuka. Och det är ju inte... Det är som att det vore en person som jag har gjort något illa i det förflutna som förföljer mig. Liksom. Det här var extra hemskt när jag var liten. Det här var på 80-talet. Jag vet inte vad jag ville säga med det, men det var i alla fall. Jag går hem från skolan. Det är vinter eftermiddag i Dalarna. Och snön knarrar under mina skor. Och när jag närmar mig huset där jag bor så ser jag att alla lampor i huset är släckta. Och det här är på landet, så när man släcker alla lampor i huset då blir det kolmörkt på tomten och överallt är bara stjärnorna. Alltså stjärnhimmel som kastar sig över den liksom. Och jag går fram och jag känner att nu är någonting fel liksom. Jag går fram och då öppnas dörren och min lillebror kommer ut. Och han är så liten, tunn. Han ser hålögd ut i det pixliga skumrasket. Han ser ut som att han har suttit inspärrad i en källare av en person som bara dricker ett glas vin. Han ser traumatiserad ut. Han har sett någonting fruktansvärt. Och jag stannar. Och vi står stilla under en ylande tystnad. Min traumatiserade bror och jag. Och så... Man hör ingenting, man hör bara... Och så är det som att det går som en slags liten skälvning genom det där lilla membranet som är den lilla barnkroppen som bara... Och så öppnas hans nariga lilla barnmun. Och så säger han: vi har magsjuka i huset. Mer behöver inte sägas. Jag vänder om. Eller det är inte jag som vänder om, det är mina ben, det är min kropp. Det är en reflex som gör att mina ben, snabbare än vad jag överhuvudtaget trodde var möjligt, för mig bort per automatik från min brors traumatiserade ansikte
Bort från pestens hus. Bort från smittan. Bort, bort, bort. Och sen, i tryggheten under bordet hemma hos min förbryllade granne Hans-Olof. Ovissheten, va? Är jag redan smittad? Kommer jag att bli smittad? Kommer jag eventuellt att klara mig? Hur många gånger kommer jag att kräkas? Så det är ju en grej då. Och sen är det ju det här med åldrandet. Jag vet inte, när ni tittar på mig, då ser ni ju, det behöver jag inte påpeka för er, att jag åldras snabbare än alla andra människor. Hela livet. Det är ingen koketteri eller gå med hoven, så det är bara så det är. Det kan ju bero på att jag bryr mig ganska mycket om mitt eget åldrande, medan andra kan ju bara... Alltså det är som att jag upptäcker något nytt skit varenda gång jag studerar min hud med förstoringsglas på morgonen. Eller med sån här lupp som klockmakare använder. Så här, liksom. Det är som att jag går omkring och bär på någon slags karta över något jävla flodtält över min kropp. Och varje natt när jag sover så kommer det dit någon sån här kreativ person och målar liksom nya kanaler och vattendrag. Där ska vi ha en. Och varje gång som jag får syn på ett sånt här vattendrag, då freakar jag ut! Inte för att jag tycker det är fult eller fel eller ovärdigt och så, åldrande är en naturlig del av livet och så. Utan för att med den här nya lilla förgreningen så kommer ett förnyat löfte om att Henrik Ståhl, det är faktiskt ändligt för dig. Det kommer att ta slut en dag. Skit också. Mänsklig hud. Också det sköraste som kosmos har uppfunnit. Det är väl inga andra djur som står och håller på och duttar. För att kunna balansera pH-värdet efter vinterhalvåret. Mänsklig hud. Andra djur, de kan gå genom eld och vatten och dimma och regn och hagel och snö och kritik. Det är ingen björn som bara... Aha. Men mänsklig hud, det är som något urgammalt papyrus som har legat i en egyptisk lufttät grav i 4000 år som man måste behandla med typ kolmörker och bomullshandskar för att inte det ska ramla sönder och bli pulver. Åldrande är en naturlig del av livet, så säger de. Ja, men det är ju kräksjuka också. Och att klämma fingret i bildörren när man har kräksjuka. Det är också naturligt. Vad fan är det för argument? Det är väl ingen som säger att man måste älska grejer bara för att de naturligt förekommer i livet. Det är som att säga att Vladimir Putin är naturlig. Bara... Sluta kritisera han är naturlig. Och så är det döden då. Och det behöver ju knappt sägas egentligen, därför att det är ju vad det är. Liksom. Jag vill ju inte att det ska ta slut. Den är ju värdelös. Vad fan är det för ens vits med den överhuvudtaget? Vad har den för funktion? Man brukar säga det att om alkohol uppfanns idag, då ska man ju säga förbjudet. Det finns aldrig för. Ja, om döden uppfanns idag, vad har vi ens för? Jo, jag har en idé. Det är att dina kognitiva förmågor gradvis ska försämras och försämras och försämras in till ovärdighetens gräns. Och sen tänkte jag att det bara ska ta slut liksom. Jag vet inte, vad tycker ni? Jag bara brainstormar. Vad är dödens USP? Den har liksom ingen USP. Så jag ska helt ärligt talat att jag ska säga att jag har funderat på att skita i den där faktiskt. Så jag håller på att kolla upp alternativ nu och det verkar lovande. Jag googlar en del. Tokfrans! Du kan väl för fan inte hålla på att prata om döden, Henrik. Det sitter gamla människor här inne också. Människor som är en hårsmån från döden själva. Sluta nu, folk kommer resa sig upp och gå. Vad tycker du att jag ska prata om då, mormor? Om du får föreslå. Ja, vad sägs om att typ prata om sånt där som andra komiker pratar om? Skämta lite om
tjejer och killar, att det är skillnad på dem. Och relationer och livspussel och sånt där. Och gubbar och gummor och kanoter och bilar och Volvo och sånt där. Ja, du kan skämta om att Ulf Kristersson är kort. Det kan du göra. Använd humor, Henrik. Ett tips. Jag har ju humor. Tror jag. Problemet är att den är mörk. En gång var det fest. En gång var det fest där jag bor. Och det var så här föräldrar vi hade barn på samma dagis och sånt. Och vi kände inte varandra riktigt, men det är ändå fest liksom. Så att och när man är fest som jag då står man liksom så här och bara, Och jag kände ingen annan. Och så efter ett tag så var det väl några som kände igen mig för barn-tv, och så fick jag ett litet gäng runt mig. Du jobbar med sån här barn-tv, va? Är det så här idag? Jo, det måste vara kul. Hur är det, va? Leka hela dagarna, va? Du har ju ett väldigt litet ansikte, det är väldigt kort generellt. Men passar bra, va? Det händer att folk tror att du vet barn, eller så är det så. Ja. Nu skulle barnen se dig med det där vinet i handen. Skulle barnen se dig? Du, brukar du leka med ditt eget barn ofta, eller? Drömpappa? Ja. Kan man få anlita dig istället för att sätta ungarna framför YouTube när man vill ha lite egen tid med hemma? Ja. Och jag säger att ja, det händer att jag leker med min dotter ibland. Men mest av allt, samlas runt mig här. Kom. Samlas runt mig. Det händer som du säger, Karl-Åke. Att jag ibland leker med mitt barn, ja. Men mest av allt brukar jag sitta i ett rum och vara rädd för saker. Eller plocka in i diskmaskinen och vara rädd för saker. Eller springgrinande i skogen och vara rädd för saker. Nu ska jag berätta om min rädsla. Kom här, okända män i min egen rum. Jag brukar vara rädd för döden. Hur känner ni inför döden? Jag är väldigt rädd för den. För att den kan ju nämligen drabba oss när som helst. Alltså nu om en sekund, om 10 minuter eller om 90 år. Och jag kan dö nu och du kan dö imorgon. Eller tvärtom. Och så här, vet du inte vet. Det är jag väldigt rädd för. Hur känner du inför det? Är du rädd för det? Ja. Och du jobbar på bank, eller hur var det som nu? Och sen så spillde jag vin på en av mammorna. Och jag vet ju att jag inte ska prata om sånt här med folk. Jag vet ju det. Men ibland känns det som att det enda vi har gemensamt, det där att vi ska dö, eller att vi är rädda för saker, eller att vi har varit med om trauman i våra liv. Det är det enda vi överhuvudtaget har att prata om som är relevant. Därför jag skiter i att han som står där framför mig och jobbar på bank håller på att bygga en altan eller gillar Beatles. Jag vill veta vad han känner inför det faktum att ingen av oss fanns innan vi föddes. Eller att vi inte vet vad medvetandet är för någonting. Eller att vi står här på en stenkula som rusar mot okänd destination i rymden. Snurrande runt sin egen axel i 1000 kilometer i timmen. Samtidigt som vi pratar om Beatles och antalbyggen och fucking paddel och Prada. Tågfrans! Mormor, du vet att du kan inte tokfranspunktera mig sådär, va? Du hör hemma i micken här. När jag pratar där, då är jag din mick, då är jag din röst. Du kan inte säga tokfrans när jag står här borta. Ja, du får prata. Får jag prata nu? Ja, du får prata nu. De kommer resas upp och gå snart, om inte de drar några vitsar. De är här för att skratta, Henrik. Du vet, de har ackumulerat här inne flera miljoner dollar för att se dig. De vill skratta, de vill få valuta. Dra vits nu! Kan du dra en vits själv då, om det är så jävla angeläget? Jag trodde aldrig du skulle fråga.
Välkomna då hit. Jag heter Märta Nylén och nu ska jag dra en vits. Ja, det är mer en ankedot som man brukar säga. Det här kommer från Falurevyn 1953 års version. Den hette En kul tur. Ja, för det var kul och det var en tur och så var det ju kultur då. Så det var liksom ändå samma grej allting. Jo, och vi hade ju en stjärna då, han hette Anders. Han var ju alltid med. Han var ju en av de här få killarna som var med. Det var ju mest damer då. Men han och så Lennart och de hatade ju varandra. Det var ju rivaler och sådär. De tenderar ju att göra de lite större sakerna då. Vi andra ju var kör och sådär. Och så kom i alla fall Anders in. Han hade som tradition då att varje år så var han utklädd till dam. Och det var ju så roligt. För det var ju ovanligt. Då tyckte man det var lite roligt och spännande när han kom in där. Ja, och då var han utklädd till dam. Och så kom han in det här året också då och Anna började ju fnissa direkt, vet du. Men det är alltid roligt när Anders kom in och idag, vet du. Och så sa han, spände han blicken i oss allihopa där, vet du. 2 meter lång och så sa han, varför gräver en höna hål? Och han var alldeles tyst, ingen vet ju, vad är det nu, så vad är det för någonting? Det är ju ingen som vet, eller det kan man ju räkna ut och teoretisera kring och så. Men det var ju ingen som gjorde det. Varför gräver en höna hål? Jo, för högskolan får upp masken ur jorden. Och folk, vet du, exploderar ju, vet du. För det var ju så roligt och oväntat och sådär, vet du. Och han var så stjärna, vet du. Och sen gick han ju ut, vet du. Och det var ju maska som hade gått på strumpbyxan. Och så klev han ju snett, för han var ju kraftfullt berusad på varje föreställning. Han var multisjuk och riktigt tragisk. 8 skilsmässor, 9 barn. Dog på en parkbänk. Han var kongenial, var han, Anders. Kongenial. Fast jag hatar höns, alltså. Det är något med ögon. Alltså om det kommer på en på tunnelbanan som har såna ögon. Då tittar man ju ner i sin telefon ganska. Och om man känner att han har naglat den med höneblicken, då vet man, nu är det kört. Det är kört. Och så det finns liksom inga känslor. Jag kan inte relatera till det här. Om jag klämmer fingret i bildörren och så vänder jag mig om och så ser jag att en höna har sett det hända. Jag kan inte ens härma. Jag vet inte, det finns det är ju inget skadeglädje eller så. Det är inget hat, det är ingenting. Det är bara liksom, jag bryr mig inte om. Inte ens, haha, ingenting. Bara tomt. Varför lever de? Vad är vitsen? Jag ser en annan höna och bara, I don't care. Vad är det här också? Det är väldigt främmande för en människa att göra så. Det är väldigt få tillfällen i livet när man gör så här. Och det ska kännas organiskt liksom. Höns gör så för att få i sig föda. Tänker du vara tvungen att göra så för att överleva? En höna måste alltså, för att överhuvudtaget överleva, spärra upp sitt gap. Lokalisera maten, för det är ett öga på varje sida. Nu vet ju inte jag, den kan ha flyttat sig liksom. Ja. Samtidigt så ser jag mina andra hönskompisar. De ser ju maten liksom. Men de talar inte om vad är det. De bara. Och sen måste jag då dunka mitt huvud mot min egen mat. Och hoppas att maten och munnen är i linje med varandra.
Så att maten liksom pressas in i min käft. Tillsammans med massa grus och stenar och fimpar och skit. Det är så ovärdigt. Och så har de inga tänder heller. Så man slungar sitt eget huvud så här mot någonting, får upp en mask så här upptryckt halvvägs upp på ena ögat, upp i käften och den bara hjälp liksom. Och man bara nu måste jag svälja den här. Och man ser sig om i sin kommunitet efter andra liksom, efter empati. De andra bara, vi har samma sak. Att vara höna måste vara helvetet. Om jag hade varit höna hade jag slungat mitt eget huvud mot äggen på en yxa min första dag i livet. Varför gräver en höna hål? Jo, för att glömma hålet i sin själ. Tack ska du ha. Nej, jag vill säga förlåt, för nu står jag här och sabbar er fina kväll igen. Men det var så här mörk och dyst. Nu ska vi tillbaka till roliga shoppen. Det kan vara för att jag har slutat med antidepressiva mediciner. Som det är lite dystert och ojämnt så här. Jag har det. Escitalopram 10 milligram och en annan här som har... Oj, ja, det är fint. Vi är många som äter dem. Jag måste säga bara som en bara kort passus att det är det bästa jag gjorde. Det förändrade mitt liv och allting och så. Men så åt jag dem så länge så kände jag att jag mår så himla bra nu. Det är nästan lite för bra. Va? Det här går inte. Det måste jag sakta ner. Jag måste trubba av där för att jag var på väg in i någon typ av lyckorus, va? Nej, men jag ville se kanske vad mina mediciner gjorde och vad jag själv gjorde. Och så. Och då hade jag läst att man måste vara försiktig. Man kan inte bara sluta cold turkey. För att då kan man få någonting som kallas för utsättningssymptom. Då får man lite ångest efteråt och så. Så jag var jätteförsiktig och jag släpade ut det där. För jag har ätit det här i 7 år. Jag visste I have it coming. Och jag vill ju inte ha mer ångest än vad jag måste liksom. Så jag slutade, så har det gått en dag utan mediciner. Och så hände ingenting då, för det är ju bara en dag. Och sen andra dagen, då hände ingenting heller, för då var det liksom samma alltså det var en dag, 2 dagar. Och sen så på 3:e dagen, då hände ingenting heller. Det var ju liksom 4:e, 5:e, 6:e, 7:e och ingenting hände. Vad fan? Ni hör ju själv, jag blir besviken liksom. Vad fan, kan jag inte ens fixa det här rätt? Inte ens utsättningsångest kan jag få. Här har jag gått omkring och fluddrat ihjäl mig i 7 år. Och så kan jag inte ens få en liten ångest. Har jag tagit dem fel? Men sen fick jag ångest, så det var ju skönt. Sen kom det som ett brev på posten. Hallå? Minns du mig? Ja, det gör jag. Men det gick över och så det är ett lyckligt slut och så. Men jag började äta den här medicinen för att jag hade panikångest. Ni vet den, eller det kanske alla inte vet. En del tittar som höns nu. Pannkaksångest. Men panikångest då, för er som inte vet, det är den här känslan när man tänker att jaha, det är nu som jag dör. Alltså inte de här 4000 andra gångerna när jag har känt exakt samma sak och upplevt exakt samma symptom. Utan det är alltså den här gången som jag dör och jag tror det på fullaste allvar. Jaha. Och det hade jag då. Och varje gång som jag fick panikångest, då gjorde jag en grej som, jag gjorde alltid samma sak. Och det var bra för min familj och så, för då kunde de veta så här, ja nu får han panikångest, då kan vi vidta mått och steg. Och nu ska jag då dela med mig av det på en scen för betalande publik. Nej men det är inte så farligt. Jag gjorde så här, varje gång jag fick panikångest så gjorde jag så här. Så, det var inget mer än så. Och det var
jag tror det här det är liksom för att få ner känslan av att man är i sin kropp igen. Det är lätt att man tappar greppet annars. Att man känner att man flyger i rymden någonstans. Och det här, jag har konstruerat i mitt huvud som att det här är ett minne av att när jag var bebis. För jag har någon slags känslominne av att min pappa bär mig så här. Och jag har min mun mot hans kavaj så här. Manchesterkavaj. Och har typ dreglat på den. Och han gör så här. Och det är någonting med tryggheten där. Med den handen på nacken. Så gjorde jag. Och sen gick det ofta över då. Det är en konstig grej. Panikångestattacken. Varför finns den? Vad är vitsen med den? Alltså jag vet ju. Det är från när vi var djur i djungeln liksom. När människan levde under andra betingelser. Kan inte ni också ibland känna er lite trötta på det här stenåldersnarrativet? Jag mår piss! Ja, men det är ju för att vi alltid har mått piss. Ja, men jag förstår ju diskussionen, men den mänskliga hjärnan har inte utvecklats på 100 000 år eller någonting. Och det gör att när jag har 2 deadlines och har en långt utdragen outtalad konflikt hemma och är lite sen och hämtar på dagis och sen så är det någon som tutar där på mig för jag går mot rött. Då kan min hjärna misstolka det som att nu hoppar det fram en sabeltandad tiger här. Och den är inte intresserad av att hålla på och kompromissa och nöja sig med halva vägen. Den tänker slita mig i stycken och sortera mina kroppsdelar i olika storlekar. Och sen sortera ut till sina barn i varierande ordning efter arvslängden. Så jag förstår det. Jag fattar ju liksom. Fast jag fattar inte samtidigt. Därför att om det hade hoppat fram en sabeltandad tiger här nu på scenen och attackerat mig här, då hade jag inte gjort så här. För det funkar inte. Det är en signal som en sabeltandad tiger inte kan läsa av. Om det finns ingenting praktiskt ur en överlevnadsstrategisk synvinkel att göra så. Om våra förfäder hade gjort så här, då hade det inte funnits någon kvar som kunde stå på en scen och teoretisera kring panikångestattackernas biologiska ursprung. För vi hade alla blivit uppätna väldigt, väldigt tidigt av sabeltandade tigrar. Så jag fattar inte riktigt varför de finns, panikångestattackerna. Å andra sidan fattar jag ju ingenting. Ja, men på riktigt, jag har ju ingen aning om varför någonting finns överhuvudtaget. Jag har precis lika liten aning varför det finns panikångestattacker som varför det finns banker, smör, tripphopp. Det är precis lika obegripligt allting. Ja, just det. Juni 1993. Allt är precis lika obegripligt alltihopa. Idag har jag mest bara känt mig rädd och osäker. Jag ligger ofta vaken på nätterna och tänker på allt som kan hända. Allt som kan gå fel. Ibland ligger jag bara där i gräset och njuter av solen och hör på humlor och sånt där. Men så kommer tanken på att jag kan dö när som helst och förstör allt. Jag vågar nästan inte titta på stjärnhimlen längre för den är så enorm. Jag blir så rädd av allt det ovissa. Livet känns som en enda stor ovisshet som hotar att slå till mig när som helst. Jag är så rädd för det ovissa. Jag vet inte vem jag är, vad jag ska tycka. Och jag kan inte förbereda mig på grejer eftersom jag inte vet vad grejerna är. Jag vet inte vad jag ska göra. Det jag är räddast för är det som jag inte kan påverka. Och det är ju så jävla dumt liksom. Det är ju det jag kan påverka som det skulle tjäna någonting till att vara rädd för. Jag försöker fokusera på det som är bra. Men det är så svårt ibland. Hur lever man sitt liv utan att egentligen veta någonting?
borde kanske gå en kurs eller någonting. Lära mig carpe diem eller något. PS. Jag vill också hångla med alla hela tiden. Och det är liksom inte helt lätt att ha allt det där i huvudet samtidigt. Så jag längtar tills jag blir en gammal 40-åring och sitter i en fåtölj och läser någon bok. Och det regnar utanför. Ja. Jag kan ju då som den här gamla 40-åringen jag nu är skrika tillbaka genom eonerna till den här uppkäftige lille snorungen som satt där och skrev så beskäftigt. Att det blir ju inte lättare sen heller! Och att hångla är jättekul i 10 minuter. Men efter en stund börjar man famla efter fjärrkontrollen för det har ju kommit ett nytt avsnitt av Succession på HBO! Det kan göra mig så himla bedrövad när jag tänker på att man gick omkring och tänkte att allting skulle bli bättre sen när man var yngre. Så för det blir ju inte det, men det var ingen som sa någonting om. Ja, det är klart att vissa problem som jag hade när jag var 17 år, de är ju borta idag. Men de är ju ersatta av andra problem. Summan av lidande är konstant. Det var aldrig någon som sa. Jag tyckte folk var så himla... De var så mogna att hitta sig själva överallt. Det här är ju jag. Eller... nej men här var ju jag. Titta, där borta står jag. I vägskälet mellan London och Indien. Och håret blåser i vinden. Och det är vacker, men jag vet inte. Ofta var Indien involverad när de hittade sig själva alla i min. Jag tänkte jag ska inte vara sämre. Jag ska också. Så jag bokade en resa jag med, inte till Indien utan till Ludvika. Till ett hälsohem i Ludvika som heter Tallmogården. Ja, det kostade mig alla mina sparpengar. Jag skulle bo där en vecka. Jag skulle äta hälsosam mat. Jag skulle få massa massager och akupunkturer och sånt. Jag skulle läsa. Jag skulle skriva på min generations nästa stora roman. Jag skulle hitta mitt syfte i livet. Jag skulle få läkarundersökningar, flera stycken, för att ta reda på vad det var som var fel. För någonting var ju fel. Så var det ju. Hitta mitt syfte i livet. Och så kom jag in på Tallmogården. Hej. Så sa jag väl antagligen. Alltså jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Det här är 25 år sedan. Jag kom i alla fall in. Och så, jag började väl med hej. Och då såg jag i receptionen att det fanns en VHS-bandspelare. Vilket var udda, för det var ute redan då. Men de hade det. Den här kan man få låna. Ja. Har ni några filmer? Ja, skitmånga. Kolla här bakom här. Det är ju när Harry träffar olika personer i hur många filmer som helst. Ja. Jaha. Ja, men jag kan låna dem allihopa, tack. Så tog jag med mig allt detta in på mitt rum. Så kopplade jag in VHS-bandspelaren. Och sen så låg jag där hela veckan och tittade på och jag fick en läkarundersökning som gav vid handen att jag var en fullt frisk 23-åring. Jag fick en massa massager, det var skönt och så. Men annars var det mest Meg Ryan och sånt där som jag tittade på. Jag lärde mig ingenting om mig själv mer än att jag möjligtvis kanske gillar romantiska komedier på VHS. Jag grät för att jag inte hade någon inspiration. Jag skrev ingenting och jag stod framför spegeln och tittade på min kropp. Jag hatade mig själv och bara låg där och stod där. Och jag färgade mina ögonbryn och ögonfransar kolsvarta också. Men det blev ingen bok skriven. Och när jag kom därifrån så sa min mamma att dina ögon ser ut som tv-apparater. Men jag hade väldigt fina ögonbryn och ögonfransar så det var ju bra också. Jag visste ingenting. Och jag vet fortfarande ingenting. På ett sätt så är det som att just nu när jag står här på den här scenen här så är jag fortfarande han där på Tallmogården. Jag vet väl för fan inte vad jag håller på med.
Och det är synd, för man skulle kunna tro att jag har struktur i mitt liv, för jag är uppvuxen i den katolska kyrkan. Det är en vattendelare, jag vet, och det är svårt. Ibland, så när jag har gjort den här 2 gånger tidigare på ett publikrep och ett genrep, och då när jag har sagt katolska kyrkan, så första gången så sa alla nej. Och andra gången så sa alla så här. Nu var det lite mix, så här, det är ju ändå kul tycker jag. Men jag är alltså uppvuxen i katolska kyrkan. Jag var korgosse och allt det här som liten. Och min mamma, hon konverterade till katolicismen när jag var 10 år gammal. Och från att ha varit en ganska olycklig person så förvandlades hon över natten till att bli en ganska inte alls så olycklig person. Och det var jättehärligt. För att när man är ett barn, det suger att ha en olycklig mamma. Det gör det. Jag bryr mig inte om vad någon säger. Jag tyckte det var så exotiskt i katolska kyrkan i början. Jag var 10 år. Det var ju som Game of Thrones allting. Munkar och nunnor och kaftaner och låga viskande röster i trånga korridorer. Fader. Det är också lite semi-erotiskt med de här kaftanerna. Jag har... Men Game of Thrones, det är alltid så här, det är alltid så lätt att glida ur. Alltså man står där iklädd en kaftan i något jävla slott, det måste vara svinkant. Varenda liten detalj på ens kropp krymper ihop till mikroskopisk storlek. Man står där och huttrar i sin kaftan. Då kommer in en häxa i rummet. Well, Lord Blasbacher. I finally get to spend some time alone with you. Get out of here, you cannot be here. I want to make love on the shield of Blasbacher. No! Yes! Och då är det bara en knapp och sen är det bara... Och sen är det bara... Perfekt rumstempererat plötsligt allting. Så tänkte jag om munkar och nunnor då. Syster. Ja, men i kyrkan så blir det ordning och reda också. De har ju svar, det finns ju svar i kyrkan. Man förstår ju varför saker händer. Man vet varför det ena händer, varför det andra händer, vad man inte får göra, vad man får göra. Allt det här blev tydligt för mig. Och det var skönt, för jag tyckte om svaren. Jag verkligen fäste mig vid dem. Men efter ett tag så blev det tydligt då att de här svaren var behäftade med en viss skuld. Och det var inte så bra för mig, för jag är nämligen väldigt bra på att ta på mig skuld. Jag är en sån där som, när någon säger, är det någon som vill ha skuld? Ja! Vad är det för någon skuld? Ja, skitsamma, jag tar den. Så jag var liksom lite för bra för det där. Och i mässan i katolska kyrkan så gör vi liksom, detta är min skuld, min stora skuld. Därför ber jag den. Alltså det är väldigt skuldinriktat stundtals. Så det var dåligt. Och så blev det skiten med allt. Liksom. Är det någon här inne som bär på arvsynd? Det var en kuggfråga, för det gör vi allihopa nämligen. Eller nej, just det. Vi som är döpta, vi slipper en liten stund. Sen drar vi ju oss ner i skiten ändå. För alla som har arvsynd drar ner oss i skiten ändå. Jag vet, det är snårigt det där. Man måste vara någon typ av jurist för att det ska... Bibeljurist. Det var Evas fel. Hon skulle finna sabbat. Så här, Gud, han hittar på allting. Han bara, blä, så hittar han på allting. Och då var det så här... Ödlor, örter, stjärtar, bönder, allt. I den ordningen. Det var nästan otroligt.
tänker att från ingenting hitta på allting. Alltså vilken jävla grej. Alltså när jag skriver någonting, då sitter jag ju och så ser jag någonting, så får jag inspiration och så tänker jag att det ena ger det andra. Jag vet till exempel vad en stjärt är innan jag skämtar om det. Det visste inte Gud. Han hade ingen själv. Det var ingen... Han var okroppslig. Han sa bara njago! Så blev det någonting. Och så blev det någonting. Och så avslutade han allting med Adam. Och sen fick han väl det som jag kommer känna när jag är klar här. En slags tomhet. Att... vad fan ska vi göra nu liksom? Det var bara han och Adam också. Så här. Läget är bra. Fin ört. Ja, tack. Fan. Är det trebladigt eller vad är det? Ja, precis. Det är trebladigt. Så då bröt Gud ett revben av Adam. Så där som man gör. Adam, kom hit med dig Adam. Nej, men jag står som bättre här. Adam är också från Umeå. Jo, men jag står som att titta på den här tretåiga hästörten som du har skapat här. Men Gud är en sån fin ört. Adam, sluta vara så jävla krånglig nu. Kom hit nu för fan. Kom hit. Han sa för fan, för han hade relation till djävulen. Kom hit nu för fan. Vem är fan? Ja, det vet inte du känner inte honom än. Kom här nu. Kom här, sa jag nu. Kom nu, Adam, på mig med. Vi bara nojsar lite. Kom igen. Gra! Haha! Liksom. Bibeln dröjer sig inte kvar vid den här situationen. Det stannar inte upp där. För jag tänker... Nej, snälla. Gud, vad gör du? Nej, Gud, nej! Snälla. Alltså, det är också... Du drog revbenet ur mitt kött. Alltså genom huden. Alltså det är ju blod och... Alltså efteråt det är inte bara så här. Ja, det är så... Utan det är ju konvalescens och det är grejer. Hur är det Adam? Hur är det Adam? Jag är ledsen för det där men nu har jag ju Eva här som... För det var ju det, han behövde revbenet till och han skapade ju Eva av det här revbenet. Om jag hade varit Adam här så här tidigt i historien, då hade jag suttit jävligt still i båten. Det är inte säkert att Gud spelar efter samma regler. Han är socialt avvikande på ett litet... Han kan göra vad som helst, han är de här höneögonen liksom. Ja. I alla fall, det blir vardag som vanligt igen och allting. Och Eva och Adam och så här, och allting blir bland. Men så en dag så ska Gud åka bort. Han ska ju till alltså någon konferens. Han ska till Talmogården. Han ska skriva sin generations stora roman. Bibeln. Den gick det ju bra för liksom. Det är ju en fin historia. Jo, men innan han åker så tar han med sig Adam och Eva. Kom här Adam och Eva. Kom med mig, nu ska jag visa er. Och så tar han med dem till ett ställe i paradiset som de inte har sett förut och visar dem ett träd med en massa helt sjuka äpplen. Ja, har ni sett här? Ja, tycker ni om det där? Men gud, de är helt sjukt snygga alltså. Herregud, alltså du. Vad snygga de är. Det var bra gjort det. Får man ta... Jag ville bara klargöra att den här frukten som jag har döpt till i arbetsnamn, men kunskapens frukt, den är förbjuden att äta av. Om ni äter av den blir jag skitförbannad. Nu drar jag. Stå kvar här ni. Jag drar. Hej då! Det finns lasagne i frysen. Hej då! Och Adam och Eva står kvar och bara... Men gud, de är helt sjukt attraktiva. Ja, jag vet. Kunskap, det låter så kul. Kunskap låter så här berikande typ. Jag vet inte.
Om han inte ville vi ska äta kunde han inte döpt den till något annat. Alltså, äckelpäckel, rövbär eller då hade inte jag velat äta i alla fall, det kan jag säga. Ja, Adam, han tröttnar. Så han håller på med något så här snubbigt som att katalogisera olika djurtestiklar och skriva upp i en tabell eller någonting. Så han går, för han håller på med det är hans projekt, det är asviktigt. Och Gud och Eva har sagt att låt han hålla på med det, för det är som, han blir lugn. Låt han göra det nu. Men Eva, hon kan inte släppa det där, va? Hon står där och tittar på den här frukten. Och då kommer det då ner en orm från trädet. Och det är djävulen då som har klätt ut sig till en orm. Jag tycker det är ett ogängse val. Att klä ut sig till en orm. Alltså det finns ju så många djur att klä ut sig till. Alltså, och att då välja det som är ens diametrala motsats rent liksom geometriskt. Alltså, man får väl ändå förutsätta att djävulen har armar och ben och olika saker som sticker ut från kroppen. Liksom. Svans. Alltså det är mycket som ska stoppas in och rullas ihop. Om man ska vara naturtrogen orm, alltså, det måste man väl ändå säga att det är. Och det är också i tidernas begynnelse där det är ingen som, han kan ha varit vad fan som helst. Eva hade bara, ja du är ett djur, liksom. Det spelar ingen roll. Hon kan inte rimligen ha sett alla djuren. Jag är en, och så han kunde bara komma det som sig själv. Jag är ett djur som ser ut så här. Det hade ju inte, Eva hade inte bara, nej men han ska vara en orm, jag ska vara en orm! Säger han till sin kostymassistent i helvetet, jag ska vara en orm! Ja men snälla någon, det blir jättemycket jobb, vi måste ju rulla in dig först i fetvadd. Ja det vill jag. Och sen måste vi stoppa in fötterna i en liten stjärt så du kan vifta med den. Du kommer inte kunna röra benen. Jag vill inte det heller, jag vill inte det. Jag vill vara så orörlig som möjligt. Ja, du kan inte stå så här, för då kommer du inte kunna interagera med din publik, utan du måste ha huvudet så. Och sen måste jag rulla jättehårt och sätta så här buntband runt. Och sen måste jag snurra in dig i en typ så tunt lager spandex och det blir ormskinnet. Och sen måste jag lägga en väldigt avancerad mask med olika latex och så. Det kommer ta 6 timmar och du måste stå så här hela tiden. Och jag måste stå på en stege och limma med omsorg i ditt ansikte så att det ska se ut som en orm. För du vill kunna röra läppar och så, eller? Ja, självklart! Det ska vara trovärdigt. Så, och så ska han ju ner från trädet. Kaplack! Liksom. Eva! Eva, kom hit! Eva! Vad är det? Vad är du för en? Jag är en orm! Ser du inte det? Kom hit lite. Jag snackar lite med dig. Nej men vadå, då kan vi prata där. Jag känner som... Det luktar lite funky. Jag vet inte, det är någonting som... Ja, det är väl inte alltid så himla... Det har varit varmt. Och du, ja. Kom nu. Kom närmare. Du kan väl komma närmare? Nej, jag kan inte röra mig i den här. Kom hit nu bara. Kom snälla för fan. Eva, jag heter Ulf Kristersson. Det kan du se på min korta längd. Är du nöjd, mormor? Du kan se det på min korta kroppshöjd. Kom närmare. Kom här. Eva. Har du sett de här äpplena här? Har du sett kunskapens frukt? Visst, coolt va? Ja, men de är så sjukt attraktiva. Jag förstår inte varför man inte får äta dem. Nej, jag vet, det är helt sjukt. Det är sjukt. Det är Gud som har sagt, eller? Uff, fy fan. Du vet. Kom lite närmare. Kom. Handen på hjärtat, Eva. Handen på hjärtat, Eva. Jag älskar dig som en syster och jag älskar Adam också som fan. Och
Jag vill att ni ska vara fria och göra era egna val. Alltså ni är vuxna människor, borde inte ni kunna få göra era egna beslut? Alltså jag bara säger, jag ska inte säga åt dig hur du ska leva ditt liv, för det gör Gud. Utan jag vill bara att du ska gör ett moget val, Eva. Nu måste jag dra. Hissa upp mig! Och det är ju Gud och djävulen, de har ett så sjukt toxiskt förhållande. Så Eva äter av det här äpplet då. Och så säger hon till Adam att kom hit, ät av äpplet. Men Gud har sagt att vi inte får äta av det här. Nej, men skit i det då. Vad är du sur eller? Nej, jag är inte sur. Jo, men jag ser ju på dig att du är sur. Nej men herregud Adam! Om du måste ställa frågan då vet du nog svaret själv. Ja men ja. Och så åt Adam också. Och där sket det sig för hela mänskligheten. Och här står jag. Och jag har hela mitt liv gått omkring och känt mig fel. Defekt. Som att det är något fundamentalt som saknas i mig. Som att jag avviker. Juni på kvällen. Jag vet att jag är ung fortfarande och att det finns en massa tid kvar för mig att växa och utvecklas. Jag tror att många andra i min ålder också kämpar med att vara rädda och känna sig små och dåliga. Ibland känns det som om jag går runt i en dimma. Fast i mitt eget huvud med mina egna drömmar och mina egna rädslor. Men någonstans långt inne i mig känner jag en gnista. En sol som ännu inte har gått upp. Tänk om det är sant. En sol som finns där. På riktigt. Och snart går upp. Så kommer det lysa upp mig. Det vore bra. Jag är inte fel för att jag inte kan leverera roliga historier. Eller för att jag aldrig lyckas med någonting till 100%. Jag är inte fel för att jag försökt supa mig modig eller för att jag har färgat mina ögonbryn och trott att det skulle hjälpa mig att skriva en bra bok. Jag är inte fel för att jag inte kunde visa upp mina demoner på scenen eller för att jag har gått igenom en depression och haft panikångest. Jag är inte fel för att Eva åt ett äpple. För jag är ju inte fel. Jag kanske aldrig kommer att få veta vad vi var innan vi föddes. Eller vad medvetandet egentligen är, eller vart jorden faktiskt är på väg medan den snurrar runt sin egen axel i 1000 kilometer i timmen. Kanske kommer jag alltid vara rädd. Men jag är inte fel. Och det är inte ni heller. Tågfrans. Men mormor, nu måste du vara tyst, för nu blir det applåder.